Jag förstår inte varför du bjöd hit mig, Vea. Jag borde sitta i mitt tråkiga gamla rum i min tråkiga ensamhet. Vi har en ruggigt rolig överraskning. Och den är precis här. Ja? Den med Gregoria hjälpte oss att lägga upp filmen som vi gjorde igår. Och det blev en hit. Kolla på alla kommentarer. Du store zombie. Människor verkar ha det kusligt kul. Jag vill testa Edgar-blandningen. Katten utan päls varken pratar eller har vingar. Jag gillar den glansiga hatten du gav mig. Han har bara strumpor på två fötter. Jag ska ta ihjäl mig, va? Gillar hon mig? Gillar hon mig? Verkligen? Ja. Såklart de gör. Det är inte bara monster som är spännande och unika. Det som känns normalt för dig känns nytt och annorlunda för någon annan. Kommer du inte ihåg hur cool du tyckte V var när hon nu flyttade hit? Jo, du har rätt. Vi behövde bara visa monstervärlden vad som var annorlunda med dig. Ibland bär du en foliehatt och strumpor som har prickar små. Och i din lek med Bettys katt, vad tänker du i frågan då? När det står godis i ditt rum och när din sajt får nya fans. När du har glass runt om din mun så vill jag brista ut i dans. Och allting som du gör, vi jublar alla i kör. Du tycker att det är självklart, du tar allting över givet. Men på oss manus det får du fart, det borde stå nedskrivet. Och allting som du gör, vi jublar alla i kör. Prenumerera för fler videor och häng med till Disney Junior för att se dina favoritserier.